Har en son med bara några veckor kvar. Du kämpar för att hålla uppe modet. Det är tydligen någonting med blodet. Ta en dag, ett ögonblick i sänder. Vi läser tidningen och stannar upp ett slag. Och tänker att det kunde varit hon och du och jag. Som hade suttit på det flyget. Om inte resan fått det olika betyget. Vi tar en dag, ett ögonblick i sänder. Och hoppas innerligt att inget händer. Man undrar om någon har sett en blå eskort. I kvarter som kallas trygga. För väldigt många önskar kunna bo och bygga. Vi tar en dag, ett ögonblick i sänder. Jag skulle detta på en krog i Gamla stan. Bara några dagar efter nyårsdag. Restaurangen heter Kärnet. Jag har beställt en mellan öl och fyra färnet. Och tar en dag, ett ögonblick.